Energiminister Khashayar Farmanbar besökte i veckan flera orter i Kalmar län för att diskutera energifrågan. Men det var dags att besöka bageriet Guldkringlan i Vimmerby, sa bageriet bestämt nej till energiministerns besök. Till tidningen Dagens Hultsfred säger vdn Joakim Hesselgård följande. Vi fick förfrågan om att ta emot energiministern, men tog beslut i vår styrelse om att säga nej. Istället för att han ska stå i tidningarna och berätta att allt är guld och gröna skogar, är det bättre att göra någonting. Det är bättre att han sätter fart och gör något innan företagen går omkull. Jag ringde till Joakim Hesselgård för att förstå varför de inte vill ha energiministern på besök. Han förklarar att bageriets elkostnader har gått från 25 000 kronor i månaden till 100 000 kronor i månaden. Och han tycker det är bättre att regeringen löser problemen med de höga elpriserna istället för att predika inför medierna. Han pratar även om hur de nedlagda kärnreaktorerna har drabbat hans företag. Utan vill han komma hit och sätta sig ner och diskutera, då kan han göra det efter valet. Men inte inför ett val, för då känner vi att det handlar egentligen bara om att han vill stå och predika ut i media, att han är ute och besöker företagen. Och det vill inte vi som bolag Guldkringlan stå för. Så vi har ju liksom det mest förmånliga elpriset man kan ha som bageri, men ändå så smäller det så pass högt hos oss. Så vi har en vanlig månad under förra året så kanske vi låg på 25 000 kronor i månaden, och nu ligger vi någonstans mellan 90 och 100 000 kronor i månaden. Och det slår något så oerhört hårt mot oss. Om man går med den vetskapen att den för alla kostar 7 kronor, så kan man ju förstå väldigt mycket mer för alla vi måste sälja. De har stängt ner reaktorer som producerade el i både prisområde 3 och 4 här nere. Vilket är klart att det drabbar oss, att det blir mindre. Det blir mindre kapacitet på nätet, utan vi exporterar ju fortfarande lika mycket. Och istället för att stå ut hos företag och prata liksom att det är synd om oss och så vidare, så tycker vi att det är bättre att han gör någonting åt det. Det är bättre att de faktiskt jobbar med någonting så att företagen överlever i Sverige. Jag menar, vi får inte lägre elkostnad för att han är hos oss och pratar.